Det var en sommar det, ja. Skörden var dålig och korna mådde inte bra. Sur mjölk. Ja, ni vet hur det smakar. Ja, det var en tragisk sommar. Sjukdomar härjade och nära och kära togs ifrån när de fick jordfästas. De sälla jaktmarkerna. Hoppas de har det bra där. Åh, Cecilia. Hon var verkligen kvinnan i mitt liv. Mitt enda solsken den där mörka sommaren. Ända tills hon for. For till Amerika. Tvingad av sin far. Åh, som jag saknar henne. Ja. Det var då det. Inget att älta. Nu är det andra tider.